Det här är vår instegs 4G-router RUT 550. En enkel produkt som passar de mest grundläggande behoven av uppkoppling av maskiner till exempel. Häng med ska jag berätta mer. Det här är RUT 550, en 4G-router inrymd i en aluminiumkapsling. Den har både en 4-portars switch och ett inbyggt trådlöst nätverk, vilket gör det möjligt att kommunicera lokalt både via tråd och trådlöst. Switchen, den har 3 LAN-portar och en WAN-port. WAN-porten kan ansluta till en fast uppkoppling mot internet, vilket gör att om uppkopplingen går ner så går den över till 4G istället och kommunicerar trådlöst med omvärlden. RUT 550 levereras med nätaggregat, Ethernet-kabel och ett fäste för din skena som man monterar på baksidan av produkten. Den har dessutom 3 stycken antenner och de här antennerna kan man då byta till kraftigare om man behöver bättre täckning. För att 4G-uppkopplingen ska fungera behöver man alltid 2 stycken antenner och den tredje antennen den är till för Wi-Fi. För att installera SIM-kortet så måste du lossa på de 2 skruvarna som sitter jämte antennkontakterna. Därefter så får du försiktigt böja bort plastlocket på baksidan av enheten. Här inne så har du sedan SIM-kortsläsaren, den sitter på kretskortet. Så se till att sätta det SIM-kortet med den guldpläterade ytan neråt och inåt så hamnar det rätt. Montera tillbaka locket på samma sätt som du tog bort det och skruva tillbaka skruvarna. Vill du montera fast DIN-skenefästet på produkten så finns det på baksidan 2 stycken skruvhål och medföljande skruvar finns i paketet. Fördelen med det här DIN-fästet är att det är robust och sen så finns det en enkel spärranordning som gör det möjligt att enkelt koppla loss enheten även när den sitter monterad mot en DIN-skena. Alla anslutningar är samlade på ena sidan för nätverk och bredvid det så finns det då anslutning för nätaggregat. RUT 550 den har de mest grundläggande säkerhetsfunktionerna installerade, bland annat så har den en inbyggd watchdog som gör att om uppkopplingen mot mobilnätet går ner så startar den om sig automatiskt. Det finns också möjlighet att starta om den via SMS. RUT 550 har stöd för DynDNS och andra tjänster som stöder standarden DDNS. Den har också möjlighet att skicka ping till en server och om den inte får kontakt med den servern så startar den om sig. Det är en funktion som vi normalt brukar kalla för ping reboot. Det finns också möjlighet att använda olika typer av VPN-lösningar, bland annat OpenVPN-server, GRE och IPsec. Om du vill veta mer om olika VPN-lösningar med RUT 550 eller om du har några andra frågor så kontakta oss gärna. Mer information om produkten finns också på vår hemsida, induowireless.com. Tack för att du lyssnade!